Här har vi två stycken böcker, båda på C-nivå. De handlar om samma kille, en ung kille som heter Tobias. Han har lite svårt att hålla tankarna i styr alltid, så det händer alltid konstigheter när han är igång. Boken som heter Kaos i skallen handlar om när han ska gå och handla. Han får en inköpslista av sina föräldrar och ska gå till affären och köpa det som står. När han kommer dit så träffar han en klasskompis som heter Leila som han är väldigt förtjust i. Och då går det inte så bra att fortsätta handla. Den andra boken som heter Sista hållplatsen handlar om när Tobias ska åka buss hem sent en kväll. Och lyckas somna på bussen och hamnar på ett ställe som han inte alls skulle till. Och hur ska han ta sig ur det? Ja,